Motorblog of Sweden. Din oljeklikk på nätet. ...2500 hästkrafter. Hur känns det att sitta där då, tror du? Det rister nog och skakar lite. Det var ju en som tyckte att det var synd att man gör så här med en driftingbil. Och då sa jag till han det att du vet att den är framhjulsdriven, va? Så då blev han ju tyst, ju. This is the first big show in all of Europe. Some really, really good examples have shown up. We're seeing a lot of great stuff. Vi fick aldrig tag på en maskin i hemma i Mora som kunde ta så stora djur, så att vi fick lov att skicka råm till Los Angeles. Det har fräst ut och mötes i, och det tog faktiskt ifrån jag skick för att jag blev klar 2 år. Vad är det som är mest utmärkande på den då? Det är nog mest lacken, tror jag faktiskt. Många som tror fortfarande att den är folierad fast den är lackerad. Jag är hungrig på att bygga något nytt, men jag har ju hon, de här där hemma, dottern och Amanda, som jag börjar tänka lite på. Annars blir jag nog ensamstående snart.